Kan vi testa de här nya, vad heter de? Ballerina... Kvallkaka? Ja. Mm. Måste goda. Jag har en kille som en pinstrapper som heter von Sven. Och ska göra hela dekoren och målaren gör den jävligt fint. Och allting är målat för hand med liksom gammal teknik som kommer egentligen från Los Angeles. Och alla skyltfönster, allting är ju handmålat. Men det ser ut som stora grafiska profiler liksom. Ställ bara för min korvsås. Ja. Sen när de går så är det en taco att göra. Tack för mig. Det är en el-taco. El-taco. Per är en riktig skön snubbe på Vitt Grafiska som har hjälpt oss med alla mallar till målningen av trucken. Den där. Vad är det här? Vad drar man av det här då? Vad heter den här gröna färgen ni hade här inne? Ja. Är det någon sån över eller var köpte ni den? Flyger. Flyger. Nej, för det är ungefär samma färg som jag har på min bil, va? Ja, ja. Och jag ska måla mina trädgårdsmöbler jag har till husvagnen. Så jag vart så här? Ja. Ja. Det blir och då du, den där färgen, det behöver ju inte vara blank. 33. Nej. Det ska en halv centimeter hitåt. Okej. Okay. Vänta, nej, nej. Jag tror det är någon som märker det. Ja, ni gör om det blir snett. Det är sånt där som man går och retar sig på. Det är sånt där man sitter och irriterar sig på, ja. Så kanske. Jag kan ta en halv sang. Man ska ta åka till min tema kanske och köpa det här. Jag brukar ju stå och laga mat själv hemma och testa och ha mig och kolla i böckerna där och sådär. Och sen så hittar jag någonting så ringer jag och skriker på dig där. Så här, testa det här, du vet, så prova det här. Så det är, jag känner mycket eget race. Sen så självklart så bjuder man på middagar och sådär. Men jag gillar att köra själv helt enkelt i lugn och ro. Dyra droppar. Och det lustiga tycker jag är att fan, allt jag testat, ingenting som var såhär, men det här blir inget bra. Allt är bra liksom. Det är perfekt social mat. Man kan sitta och plocka lite. Jag gillar det här men jag gillar inte det där. Men då skiter jag och tar det där. Det finns fyra olika dipper eller fyllningar. Så då börjar man kombinera sin grej. Är du vegetarian? Men jag tar bönor och guacamole och så är det fine. Det finns alltid någon som gillar det. Det finns alltid något för alla. Liksom. Lasse ringde ju här och lämnade jävligt goda nyheter. Och det var ju att motorn var klar att starta upp. Så det finns ju en chans nu att vi hinner till weekdayfesten. Vilket skulle vara toppen. Alltså får vi en truck att rulla, då är alltså varför skulle vi inte kunna få 10 truckar att rulla? Det, för det finns ju marknad för det.
För oss är det viktigt att börja i liksom mikroskala där jag och Bolle har full kontroll på allting och gör det på vårt sätt. Om det växer så växer det naturligt. Liksom. Men att det är viktigt att ha den här själen. Vi brinner för det för att vi tycker det är kul. Hej, hej! Tjena! Tack och tack! Ja.